1178. Ska titta. Lös ekvationerna i stor här. Så vi har A. Här 3x. Och därmed 7. Är lika med 34. Vi börjar hela tiden med addition och subtraktion. Så kan subtrahera båda led med 7. Så har vi 3x är lika med, vad blir det? 27. Och dividerar vi båda led sen. 3. Och då har vi x är lika med 9. Vi tittar på det. Ni kan naturligtvis kontrollera svaret genom att sätta in värde på ert svar. Och vi kan kunna göra det också. Så 3 multiplicerar med 9 plus 7 är det lika med 34 då. Så har vi 27 plus 7. Då är det 34. Det är okej. Ni får göra den resten av den. Jag ska inte göra något mer. Men jag skulle föredra att ni gör det. Så att ni är säkert på, till exempel på provet. Ni har ingen facit. Kanske när ni gör den här, då har ni facit. Men på provet ni har ingen facit. Inget facit. Så det är lätt att, det är bra att man kunna kontrollera sitt svar. B. Vi har 5x. Så 3 med 9 är lika med x. Addera med 15. Då har vi, det minsta är x. Så subtraherar vi båda led med x. Med x. Och sen adderar vi båda led med 9. Därför jag vill inte ha 9 där. Så det är 0. Och där är också 0. Så har vi 4x. Är lika med, vad blir det? 24. Så drar vi båda led med 4. Så har vi x är lika med 6. C. Three x. Addera med 2 är lika med 5x. Så drar med 3. Minst är 3x, så det är den som vi ska flytta. Så. 3 vill jag inte ha, så där är jag 3 båda led. Så den här är 0. Den där är 0. Så har jag 2x är lika med 5. Så har jag x är lika med. Förlåt. Det gick så fort. Ibland så. Om vi dividerar båda led med 2, så har vi x är lika med 2,5. D. Vad är det? 6. Subtraherar vi 4x är lika med 12. Så om vi subtraherar båda led med 6, så har vi negativ 4x är lika med 2. Vad blir det? 6. Inte 12. Nej. 6. Så om vi dividerar båda led med 4, negativ 4 alltså, så har vi x är lika med, vad blir det? Negativ 1,5. Ja, negativ 1,5. Det är 3 halv om man förkortar det.